Jag känner en kille som som på fullaste allvar påstår att han ska se Leif Pagrotsky dansa tryckare med en skumtomte på en fest! Vi är tillbaka. Jajamän. Bengt, vad händer i kvällens program? Chanti går tillbaka till rötterna. Lars Stenberg rasar och Job har hittat den felande länken mellan mupparna och Malmö. Och glöm nu inte bort. Du är vad du lyssnar på. Men nu kör vi. Jag heter Bengt Strömbro. Bengt, hörde vem det är som viskar i örat? Ja, det är Katla. Bengt, jag har varit med om något extremt i helgen. Men jag kan inte berätta för dig. För det svenska språket räcker inte till när jag ska beskriva vad jag varit med om. Okej, då får vi väl börja nysta i det här då. Förresten, vad betyder nysta för dig? Är det när man nystar garn eller är det när man ligger nakenfis bland massa andra nakenfisar och på så sätt bildar formen av ett nystan? Nej, jag tänkte på ett helt vanligt garnnystan. Är dina grannar inblandade? Ja, korta tjocka på bottenvåningen, sportgrannen och tvåbarnsmamma, hur så? Nej, jag är inte direkt förvånad. Lördag morgon, vaknar av ett kortslag, kan inte somna om. Känner mig ensam så jag flyttar ut sängen i trapphuset och börjar åma mig. Men förgäves, nytt kortslag. Jag ringer på hos sportgrannen. Pling, plong. Med huvudet på sne och täcket under armen frågar jag snällt. Får jag sova där du sover, sportgranne? Va? Ja, men det fick du väl ändå inte? Jag tänkte för att jag fick det. Men jag ville mycket mer än sova. Hetero monster, stånga mig med ditt noshörningshorn. Kved jag. Kortslag! Men han gömde sig bakom en tjockbok och sa att han hade huvudvärk. Det här går inte, sportgranne. Jag slitt tag i honom och vi rusade in till tvåbarnsmamman och kastade oss i hennes famn. Kortslag! Ja, men vänta nu. Rusar ni in till en ny granne? Kortslag! Var det öppet? Nej, det var det inte. Men jag hade ju en noshörning med ett noshörningshorn vid min sida. Tvåbarnsmamman tog emot oss med öppen famn, men hennes säng var för liten. Ensam mamma tuttar på min högra sida och ett noshörningshorn på mitt vänstra. Kortslag! Lystring, grannar! Ska jag kunna vara all over the place, så att säga, behöver vi en större säng. Mitt förslag är att vi tar och går ner en trappa till korta tjocka på bottenvåningen. Fettot har säkert en stor säng som rymmer oss fyra. Kortslag! Ja, men du. Korta tjocka på bottenvåningen. Ni har väl inget direkt älskvärt förhållande, va? Fick du verkligen sova med henne? Ja, jag sa som det var. Jag har kortslag. Vi begravde stidspitten här och nu. Jag gav allt, Bengt. Jag bjöd upp till dans, men då kan man inte hantera min kärlek. Och för det här finner jag inte ord. Låt mig få backa bandet. Låg ni med varandra alla fyra? Ja, vad ska jag säga? Det var en stor säng. Alla var där. Jag var en av dem. Vi blev som ett sånt där nakenfisnystan du pratade om. Man hör det man vill höra, va? Bengt! Nu hittade jag ordet jag letade efter. Audi Quattro. Vadå Audi Quattro? Nej, det sitter fyra i bilen, men det är bara en som kör. Kortslag! Vi syns i marschallens skugga. Amen. Och då ska vi blicka bakåt med vår folklivsfanatiker Job Andersson. Jag ska väl erkänna att Skåne är som en blind fläck för mig. Men lite kuriosa är att på 1970-talet var ju mupparna hemskt populärt i norra Skåne. Mupparna? Ja, samtliga gårdar runt Hässleholm slaktade av djur sina och satt sen och väntade på att få muppar i flingpaketerna. Som man då skulle ha i stallen istället. Men varför då? Ja, men det säger sig själv. Mycket roligare än de gamla vanliga tråkdjuren.
Och varje morgon satt man vid frukostbordet och hällde i sig flingor och nynna mupparna låtan. Och vart besviken. Besviken? Ja, det var ju sällan någon annan muppen Gonzo i paketet. Ja. Jo, han var ju den sämsta. Ja. Men du vet, skåningen bet ihop och tog sina satans Gonzo-figurer ut i laggården ändå. Och man tog kort och man sjöng. Och tårarna trilla. Men det säger sig själv. Det var inte mycket till Muppet Show att titta på. Någon Gonzo dubletter ligger och skräpar i höet i spiltan där man en gång haft fin märn. Så man tröttnar ju snabbt och sen var det att sitta och ångra att man skjuter allt och alla som hörde laggården till. Ja, det är alltid lätt att vara efterklok. Jo, och det är väl därför man än i denna dag i norra Skåne intillåter gosedjur i och omkring laggården. Vad vi är klara för idag då, Job? Bengt, nu leker vi att min byxficka är ett flingpaket. Och så stickte du ner handen och känner att det finns någon ensam liten mupp som vill bli kliad på ryggen. Tack, men nej. Tack, Job. Bengt, är det jag nu? Nej, inte än, Mangan. Har du berättat att den här uppgiften att dela ut blommor till de medverkande, att den lotten föll på mig? Hade tänkt att det skulle bli en liten överraskning. Vi tänkte olika. Okej. Då kör vi lite damage control här. Kör vi bandad live eller är det live eller är det bara för webben, för då spelar det ingen roll. Nej, det är live här och nu. Fy fan, vad pinsamt! Alltså, fan vad sträng du är med Manga. Jo, men blommor nu vore ju som att köra väderprognosen mitt i rapport. Last word freak. Är det okej om jag röker? Är det okej om jag tänder en cigg, frågar jag. Ja, det är okej, Chanty. Jag har gett er mina uppsatser från mellanstadiet, högstadiet och gymnasiet. Precis. Nu vill jag ge Sverige en ny tydligast klassiker. Jaha, vad har du skrivit nu då? Nej, jag har hittat mina gamla gloshäften från lågstadiet. Så att, det är ett fantastiskt språk, fan ska jag säga. Är det okej om jag läser lite, eller...? Okej, tack som fan. Mina gloshäften från ettan håller på att falla glömska. Men tillsammans med er lyssnare vill jag blåsa nytt liv i dem. Det här är mina första ord på A. Och jag är bara 7 år. Astrologi. Anatomi. Arbetarklass. Amnesti. Acetylsalicylsyra. Ja, tidlös klassiker, sa du. Fan, 7 år. Fan, jag gick bara ettan. Ja, vad säger du? Ska hämta en askkopp åt dig? Ja, bra. Gör det. Ja, fan, sen måste jag uppfimpa den röven på dig. Det vore ju synd på sånt jävla praktarsel. Alltså, Bank, lite ryggrad nu för fan. Bänk, blommorna börjar krokna. Dina tussolago är inte längre on the edge, om du förstår vad jag menar. De är lite mer slakekukiga. Ja, det spelar ingen roll, Manga. Blommorna ska delas ut sist i programmet. Det där har kommit till min kännedom att min röst vid upprepade tillfällen ska ha hörts i den sämsta kanalen Sveriges Radio har att erbjuda, Petre. Att jag figurerat i sammanhang som Petre Star, Petre Sol och Musikhjälpen. Jag skiter väl för fan i barnfattigdomen. Ja, det är dyrt att bo i Afrika också. Vad fan trodde de? Och nu sitter de där i kläder från myrorna så hoppas på att dunka ska rädda dem. Inte går det att förlita sig på något dum jävla popsnöre i en annan världsspel, spela lite bas och sen bara fortsätta leva över sina tillgångar. Ja, nu kom jag från ämnet, men det var väl lika bra det. Petre ska man inte prata om, det ska man utrota. Tack för ordet. Då, Mangan, då kan du komma in.
Då kan du komma in med blommorna. Nej, jag vill inte. Det är inte rätt stämning. Det luktar inte kompis längre. Ja, men Manga, förlåt om jag var lite hård tidigare. But I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. It's time to bring this ship into the shore and throw it yours forever. May I can't this feeling.